God morgon mina vänner. Det är morgon, eller förmiddag. Jag har precis klivit upp och jag ska iväg och handla bil igen. Tur att jag har den fru som jag har. För att jag har en känsla av att de flesta andras fruar hade nog fått flipp. Men Jessan tyckte, ja klart som fan att du ska iväg och köpa bil. Så, men problemet är att jag börjar inse själv att det finns inte plats. Så jag vet inte, jag behöver möblera om i garaget på något jäkla vis. Hur vet jag inte, men det blir väl att jag får väl avyttra någon av hojarna också. Förutom den röda Yamahan, den är ju redan bortbytt. Mot den här gigantiska Suburbanen. Som kommer absolut inte få plats i garaget. Den får ju alltid stå ut. Men. Ja. Jag vet inte hur jag ska göra. Och sen det här hemmabyggda. Värmekaminen. Som jag gjorde av oljefat. Med fläktar och grejer och sånt. Den är ju också eventuellt. Om någon av er är intresserad. Jag vill inte ha mycket för den. Man kan säga så här. Jag vill ha. Vad jag har betalt för den dyra biten i det. Även om man tar alla rören som jag köpt på Biltema som har gått på 2,5 tusen tror jag det var. Men den kan man ju skippa den biten ju. Men den dyra biten var ju självaste fläkten som sitter på den. En sån här, jag vet inte, axialfläkt, jag vet inte vad det heter. Men den var ju rätt dyr. Och sen den här hastighetsregleringen till den var ju inget. Alltså det var ett par hundralappar på Wish eller Vevor eller någonting sånt tror jag det var. Eller Alibaba eller AliExpress eller något sånt. Men ja, säg att en tusenlapp, någonting sånt vill jag ha för den så får den gärna gå vidare till någon som behöver det. För att nu behöver jag platsen. Och det är för mycket skit i garaget. Så jag måste ju tyvärr avyttra lite saker och slänga vill jag ju inte göra för att det är ju ändå fullt fungerande grej. Den ger bra med värme. Så om ni är intresserade, skriv ett meddelande eller kontakta mig genom den hemsidan som jag har på Dieselmaffian. Så ser vi om det är någon som är villig att hämta den. Som sagt, det är liksom en tusenlapp typ, någonting sånt. Men nu ska jag ta på mig. Sen ska Jessan skjutsa mig. Sen ska vi iväg och köpa bil. Så häng på. Hej. Nu är jag hos Kalle. Kalle som ska sälja sin Opel till mig. Och Kalle kommer få berätta lite grann om Opelen som han har ägt i. Sedan 95. Jag köpte 95 av en Ingmar Gyllström. Han kommer här. Där har vi Kalle. Hej Kalle. Hej. Gyllström använde den för att åka mellan Halahult och Karlshamnsverket. Det var till och från jobbet. Okej, okay. Så han använde den som pendlarbil? Han använde den som pendlarbil. Och det var i stort sett under hela bilens livstid. Så han har köpt en ny? Han hur köpte, många ägare har det varit på den? Jag tror att det har varit 3 stycken. Så jag är fjärde ägare? Ja, så tror jag att det är. Så att, och hans söner körde ju mycket i skogen med den som har varit med om lite varje. Lite rallybil. Därav kan man nog tro att de här fjädrarna i stolarna har gått sönder. Ja. Nej, Kalle, vad sa du? Du var 84 år gammal och nu har du gett upp. Nu orkar du inte mer. Nej, det blir lite mycket. Jag har ju några andra bilar. Jag har 3 bilar till och... Så det fick räcka. Ja. Och jag tror jag hittat en fantastisk ny ägare. Tackar så mycket. Vill ni se vad det är för något? Ska vi vända? Här har vi den. Det är den. En Opel Kadett kombi. 2-dörrars kombi. Står här inne i sitt lilla garage. Han har bott här i 30 år, va? Ja, den har stått inne hela tiden. Så Kalle har haft den här bilen i 30 år och stått här inne i garaget. Och han har stått här och lagat mycket av bilen. Du har ju, vad sa du, svetsat bakaxel? Ja, själva
Infästningen? Infästningen på själva bakaxeln. Gjort vi en hela högersidan skärmarna, bakskärmarna gjort vid. Mm. Och du har ju haft dit på dig. 30 år. Så ja, det har jag verkligen haft så att säga. Ja. Och sen har Kalle varit duktig för du har ju samlat på dig reservdelar. Ja, det har jag. Så det är, vad är det, 2 motorer, växellåda, kylare, avgasrör. Avgasrör. Främre länkarmen eller ja. Ja just det, de grejerna med. Ja. Och en uppsättning vinterdäck tror jag. Det behövs inte. Jo men det är det. Ja, men det är, den ska inte ut på vintern. Nej. Och faktiskt bara så du vet information. Regelverket säger att om bilen är äldre än 30 år ja. Och den är veteranbilsklassad. Ja. Då är den vinterdäcksbefriad. Jaså. Yes. Okay. Så du behöver inte ha vinterdäck enligt lag. Nej. Men det kan vara bra att ha om man nu ändå vill köra på vintern. Exakt, ja. Ja. Men nu är den ju bakhjulsdriven. Ja. Mm. Så den är ju kul att köra på vintern. Då ska ja, man inte ha vinterdäck. Ja, men den är rolig. Det är en rolig bil att köra på lite grusväg. Mm. Och den väger ingenting. Nej, nej, nej. Var det 800 kilo eller ja, någonting jag, sånt? Jag tror det. Ja, jag tror det är 830 eller 930. Jag kommer inte ihåg. Ja, någonting sånt. Det är under tonnet i alla fall. Ja, oh ja, oh ja. Förutom när jag sätter mig i det, för då passerar vi tonnet. Det går bra att sätta en rekordmotor i. Men den går på bensin. Det finns, den, väl, finns den, det inte dieslar? Jo, det gör det. Rekorden hade ju 2,3 liters dieslar. Ja. Men den tror jag inte får plats där framme. Den kanske är större än bensin. Den är mycket större. Ja. Den är mycket större. Mm. Men däremot en liten Volkswagen, 1,6 liters, de här gamla Passat-dieslarna. Mm. Den hade nog gjort susen där. Ja, det... Man vet aldrig, vi får se, vi får se. Ja. Bara du inte blir ledsen över det. Nej, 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 jag tror jag har hittat rätt. Ja, det är bra. Bilen har hittat rätt. Ja, jag ska bara gräva fram en plast i den. Jag får flytta åkrasklippan så den får stå i garaget. Ja. Så är det. Ja. Men vi pausar lite nu så ska vi gräva ut den här ur garaget. Jajamän. Så tack så mycket, Kalle. Tack själv. Tack så mycket. Tack. Så pausar vi här. Och nu rullar jag i min lilla kadett på väg hem i 70 km i timmen. Den har ju stått länge så stackaren behöver ju ha lite rengöring och vidgörning för den gasar man så hoppar den och skuttar. Tankmätaren funkar inte. Men det går väldigt trevligt och fint. Man får veva upp rutan, det är inga knappar att trycka på här. Rätt skönt. Väldigt hel och fin inredning. Ja. Utsikten från en gammal kadett. Det var inte mycket till motorhuv. Så är det mina vänner. Nu är jag kadettägare också. En gammal 73a kadett. Buffarna kommer få plats bra där bak. Det är inte långt jag kan sträcka armarna. Liten bil. Stor jävla tjugo. Så är det. Men nu har ni fått sett vad jag har hoppat. Och nu hemkommen. Så kan ni se räsebilen. 1,2 liters stötstångsmotor. Med vilda... Jag vet inte. 40 hästar, ingen aning. 30 hästar, jag vet inte vad det är. Det är ingen raket. Original GM-batteri. Så ser den ut när den står ute i det fria. Det är lite på dörrarna tyvärr. Men det är en Opel. Det är lite så. Jag har fått till... Lite nya delar som man har köpt för länge sedan. Lite bromstrummor, fjädrar, bromsbackar, bromscylindrar. Sen står det ju hemma hos honom som jag ska hämta 2 motorer, en växellåda, kylare, lite stolar, lite allt möjligt. Som sagt, han har samlat på sig grejer i 30 år. Så att... Bortsett från dörrarna, som är ju, den här dörren är ännu värre, tyvärr.
Den här luren är ju så det fattas ju till och med där nere. Men annars så är den ju jävligt bra skick, kan jag tycka. Så jag ska se om jag hittar två dörrar. Det hade varit kul. Och här har vi monstermaskinen. Men nu avslutar vi detta avsnitt. Så jag tackar för visat intresse. Så ses vi i en annan film.